Ja, du Ulrika, den här utsikten, vad tycker du om den? Jättefin. Storslagen, man blir... Ja, den är fin. Här har du varit förr. Ja. Kommer nog aldrig att sluta åka hit faktiskt. Vad är det som gör att det är så härligt här? Ja, atmosfären, utsikten, skidåkningen, folks mentalitet om... Ja, det är likasinnade överallt. Nu satsar du så du ska vara här i 4 veckor, det är ganska mycket. Ja, men inte tillräckligt. Du skulle kunna vara här hela vintern. Ja, om kassan tillät. Det finns ju sådana som kallas skibams som åker ner och så är här hela säsongen. Har du funderat på att bli en sån någon gång? Om jag kunde slippa säga upp mig så skulle jag gärna bli det. Din brorsa har gjort det? Ja, 3-4 gånger. Och han har varit här så han kan, alla hans kontakter kan hjälpa dig också? Ja, hjälpa mig med lägenhet sen när det andra är slut. Det här med att åka skidor, vad, kan du beskriva känslan av att åka här? Ja, adrenalinkick. Det är bara det. Det är vackert, det är underbart, det är... Ja, det är härligt. Åka skidor här? Nej, det finns hårt och det finns enkelt och det finns för alla. Är du duktig? Nej. Jag tänker bli. När du ser alla de här bergstopparna, du blir aldrig sugen på bergsbestigning också? Jo, i och för sig. Det här är ju ganska höga berg så det blir ju med övernattning i sådana fall och det har jag aldrig prövat på. Men du har testat att klättra i berg? Ja, sån här, lite sportklättring. Vad tycker du om det? Härligt, mycket adrenalin där också. Men inte det, känns inte det otäckt? Jo, men det är det som är halva nöjet. Det är nöje att bli rädd. Ja, testa sina gränser, man får en kick. Faktiskt. Biten av skidåkning? Ja, jag började när jag var 15 och sen dess har jag alltid varit väldigt förtjust i det. Jättekul. Men du har aldrig funderat på att börja tävla och på det sättet? Nej, jag vill göra det på mina villkor. Hur länge kommer du hålla på? Så länge jag kan. Tills inte kroppen klarar längre. Du tröttnar inte på det alltså? Nej, jag tror inte det. Inte hittills har jag inte gjort det. Det... Nej, det är underbart. Vad gör de hemma på jobbet nu? Ja... De jobbar väl och är ganska avsjuka, hoppas jag.